2011 fick länsstyrelserna i uppdrag att gemensamt arbeta för att förenkla för företag på länsnivå, där Länsstyrelsen i Kronoberg har fått i uppgift att samordna detta. Men för de som inte har varit med i staten så skulle ni vilja berätta lite kort om hur projektet tog form och på vilket sätt man såg att det fanns ett behov. Jo, det stämmer. 2011 så fick länsstyrelsen ett regeringsuppdrag av dåvarande näringsminister Maud Olofsson att förenkla för företag på regional nivå. Och det är ju en massa andra myndigheter, nationella myndigheter, som har fått liknande uppdrag. Men vi ska som sagt jobba på länsnivå. Och i länsstyrelseinstruktionen som styr vårt arbete så står det att alla länsstyrelser ska förenkla för företag. Och sen ska vi i Kronoberg samordna det här arbetet på olika sätt. Så det stämmer. En stor del av länsstyrelsens kunder är ju företag och företagare, så därför känns det viktigt för oss att arbeta med de här frågorna på olika sätt. Det handlar ju till exempel om att få tillstånd till sin verksamhet, den ska prövas på olika sätt, vi bedriver tillsyn. Men länsstyrelsen är ju också ekonomiskt stöd, medel på olika sätt. Så därför är vårt arbete sånt som påverkar företag i stor utsträckning. Och sen så när vi bestämde oss för hur vi skulle ta tag i det här arbetet så gjorde vi en turné runt om i Sverige. Besökte alla länsstyrelser, tog också in synpunkter från företag och branschorganisationer. Och kom då fram till att det är tre huvudområden som vi behöver arbeta med. Och då handlar det om strukturella faktorer, alltså hur vi jobbar med handläggning, hur vi jobbar med olika typer av e-tjänster. Det är formella faktorer. Vi kanske ser saker i våra regler och förordningar som man behöver förenkla och göra lättare. Och då kan vi påpeka det till regeringen. Och sen är det sista området som handlar om kulturella faktorer. Och då är det saker som bemötande och service och hur vi arbetar med ledarskapsfrågor. Ja, och på tal om de här faktorerna då. Vilka har varit de största utmaningarna under vägens gång? Vad är svårast? Vi kan väl säga att vi har haft två stora utmaningar som vi har brottats med under de här åren. Och det första handlar ju om att länsstyrelserna är 21 separata myndigheter. Och att då försöka hitta samarbetsformer eller former för att förenkla på alla länsstyrelser, det har varit en utmanande uppgift. En annan utmaning, det är ju det här att få balans mellan snabba resultat, mätbara resultat, sånt som vi kan visa upp ganska så omgående, som har lett till en förändring. Och sen så då i relation till att vi gärna vill arbeta långsiktigt. Vi vill ju få till stånd ett utvecklingsarbete på lång sikt, sånt som de är till för, är bättre för dem helt enkelt, i det långa perspektivet. På vilka sätt har ni sett resultat och hur har dessa sett ut? Och framförallt så har vi märkt av ett ökat engagemang runt om på länsstyrelserna. Man är intresserad av att jobba med de här frågorna och man ser att det kan göra skillnad för företag. Och man är ju intresserad av att utveckla arbetet så att det blir mer gynnsamt att bedriva företag på olika sätt. Vi har också märkt ett stort intresse för utbildningar i bemötandefrågor till exempel. Där vi har kunnat vara med och bidra med medel till så att många medarbetare på länsstyrelserna har fått en utbildning i bemötandefrågor till exempel. Också kring lean-kartläggningar. Man vill se hur man kan göra sina handläggningsprocesser mer effektiva. Både för dem vi är till för men också att det kan gynna verksamheten. Det är några exempel. Sen har vi också märkt att det finns ett stort behov av en samordnande funktion på länsstyrelsen. Och många andra myndigheter med liknande uppdrag har tagit kontakt med oss. Nationella utredningar som uppgiftslämnarutredningen är också intresserade av att veta mer hur vi jobbar med de här frågorna på länsstyrelserna. Ja, det är roligt. Och projektet går då i mål i mars månad. Men hur ser ni på det fortsatta arbetet och vad vet ni om det? Ja, det är precis som du säger att i mars så ska vi lämna in vår slutrapport för det här projektet till Näringsdepartementet. Och vi är nu inne i en slutfas där vi försöker planera för avslutningen men också egentligen en fortsättning för att oavsett om vi har ett uppdrag, ett samordningsuppdrag eller inte så
så vill vi ju att detta ska fortsätta. Mm. Fast då på andra sätt och i andra former. Någonting som vi har jobbat mycket nu på slutet är just att förankra vårt arbete i yrkesnätverk, i länsrådsgrupper. Mm. Men också med andra myndigheter som Malin var inne på här innan. Det finns ju oerhört mycket kompetens runt om på länsstyrelserna. Och nu, det här engagemanget som du återigen var inne på, Malin, det är större. Vi vet att man vill arbeta med de här frågorna, man ser det som en viktig del. Och som egentligen en naturlig del av det vardagliga utvecklingsarbetet. Mm. Så på ett eller annat sätt så tror vi nog att uppdraget kommer fortsätta. Ja, ni känner inte er färdiga då? Nej, det tror jag aldrig att man kan bli. Nej. Och hur kommer ni knyta ihop säcken? Vad kommer vara den avslutande delen i den rapporten? Nyckelpersoner i det här arbetet under de här 3 åren har ju varit kontaktpersonerna som vi har runt om på landets länsstyrelse. Och tillsammans med dem kommer vi inom några veckor här att summera vårt arbete och hur vi ska presentera det i slutrapporten. Men vi kommer också diskutera hur vi går vidare med det här arbetet närmast under nästa år. Så det är en viktig del. Inom ett par veckor kommer vi också få resultatet av en kundanalys som vi har gjort i samarbete med ett företag som heter Transformator Design. Där de har djupintervjuat ett antal företagare för att få deras syn på länsstyrelsens verksamhet och den kontakt de har haft med länsstyrelsen. Och där tror vi att vi kommer få mycket bra idéer kring hur vi kan jobba vidare med de här frågorna och vad vi bör prioritera framöver. För som du var inne på, Malin, vi har kommit en bit på väg, men det här är inte något arbete som man blir klar med, utan det måste vävas in i den ordinarie verksamheten och fortsätta på det sättet. Och kanske har vi kunnat bidra med lite verktyg här under vägens gång. Ja, då får jag bara önska er lycka till med det fortsatta arbetet.